Åh, Jesus, det här kommer vi ha det bra, Lilla. Du, Jesus alltså. Nej. Här har de några förhoppningar om vad som ska hända. Här kan man se in. Ja, alltså det undrar jag ju vad de har tänkt där. Kunna ligga där och glå på tv samtidigt man ska kunna se den andra duscha. Ja, ja. Alltså både jag och Ida har ju ganska så stor integritet. Så det blir liksom lite konstigt där när man kan se in i duschen. Det tyckte man ju kändes lite så obehagligt till början. För det är ju inget man delar med sig till någon. Vad som sker där. Jaha, det där var ju ganska så sunkigt. Men spegel alternativ tv. Ja. Ja, det var, nej, det är ingen spegel i taket eller något sånt där. Det hade varit riktigt otäckt. Nej, den där spegeln alltså, den skrämmer mig lite. Det är kärligt, jag känner det är riktigt obehaglig detalj alltså. Nej, det där var ju en detalj inte jag gillar. Okay. Det var inte tv. Alltså, det där var ju en vända runt den. Nej. Åh, oh, alla! Yeah. Ja, får du kanske lägga huvudet upp. Måste jag göra en Pippi Långstrump. Så det blir fint, du? Det blir fint. Det här kommer bli kul. Ja. Alltså, det är ju positiv överraskning av min ism. Ja, det var faktiskt det. Det låter bra. Kanon. Nej, jag vill se lite grejer nu. Ja. Okej. Vill du ligga där så får du ta och göra det. Men jag vill att det ska hända något. Ja, då får du inte kika in om det här, Lucka. Nej, jag ska ligga här och inte kolla.